Det är vård och personvård. Kan jag säga att jag har aldrig varit med om något liknande. Jag tror ingen yrkesverksam ålder överhuvudtaget har varit med om något liknande. Vi satt alltså på lastvagnar i maj och förhandlade om att ha en taktuppgång i tubfabriken och skulle nyanställa 300 personer vecka 37 förra året. Och det vi fick istället var ett varsel på 860 personer. Så här har hänt någonting som är svårt att greppa. Det största problemet som vi ser idag, det är väl det att ingen riktigt vet när vänder det. Ingen kan sätta fingret på och säga att ungefär det är början 2010 eller slutet 2009 eller 2011 så kommer det att vänta. Man ser alltså inga tendenser idag överhuvudtaget till att det kommer att ändras så att orderingången ska öka. Vi vet att till exempel om vi tittar på lastvagnar så vet vi att det finns ett transportbehov. Det finns ett transportbehov och kommer också finnas framöver. Därför att så fort du har en tillväxt i samhället så krävs det transporter och mycket av de transporter går på lastbilar. Så att när det väl vänder så kommer man att finnas med. Och det är därför jag har tron på att det här faktiskt kommer att hålla i slutet. Det är bara att fråga sig hur länge orkar man hålla i, hur länge orkar man om det här bara längre tid. Vi sitter nu då och har ifrån personvagnars sida sagt upp, det företaget sagt upp 1800 personer, 820 på lastvagnar och nu då kommer ett nytt varsel på 350 personer på lastvagnar och cirka 200 tjänster. Så vi ligger alltså på med alla redan genomförda varsel och inte uppsägning, inte genomförda fullt ut ännu. Men det ligger alltså 3000 personer i röret. Och sen kan man säga så här att vi vet idag när vi tittar på, när man räknar mot industrin, alltså hur många är beroende av bilindustrin, så kan man säga så här också att Sverige är ett av de länder i världen som per capita är mest beroende av bilindustrin. Och vi ska inte prata om Västra Götaland. Så att vi vet faktiskt inte riktigt idag, som jag sa, en av de svåraste perioder vi går igenom. Det finns inga sådana tecken idag som man kan sätta fingret på att här vänder och här kommer tillbaka. Och tittar man på hur många det är som är berörda av bilindustrin, i korta perspektiv så brukar vi räkna 2-3 personer för varje person som blir uppsagd på Volvo. I det långa perspektivet så är det kanske bortåt 5, kanske på 6 personer. Så det är väl ungefär så det ser ut idag, så att vi sitter nu, vi trodde faktiskt, och jag trodde väl själv då, att med varslarna som kom här, som vi hade redan gått igenom från andra färdiga då, att det skulle räcka med det. Men som vanligt, så i den här delen, i vilket fall som helst, hade vi fel. Det kom ner varsel, och jag sa väl så innan också, när de sista varslarna kom, att händer det någonting så går det inte åt en positiv varor, utan det går åt en negativ varor. Vi är ju informerade hela tiden. Vi sitter och tittar på orderingång, vi sitter och tittar på försäljningar och allt typ av det. Så vi ser ju någorlunda. Så även för våran del kan man säga att det sista varslet var ingen överraskning. Och förra varslet var ingen heller direkt överraskning. Man kan kanske istället då vissa delar av överraskning var en total mängd utav det. Och tittar vi upp i Göteborgs del så kan vi konstatera att Göteborg gäller av beroende av bilindustrin. Det är inte bara bilindustrin som fött ut bilarna genom korten, utan hela överleverantörsnätet som också finns med. Så vi kommer att se saker och ting framöver här som kommer att bli ganska jobbiga. Sen är det också som säger att det är formen av trygghetssystem vi hade förut i form av en avkassa som man någorlunda vet. Och konstaterar det att den har försämrats rejält. Vissa av dem som går ut i arbetslöshet för våran del idag får inte mer än 50% täckning av sin förlorade inkomst. Och det vet vi ju då vad som har hänt och vilka beslut som är fattade i regering och riksdag när det gäller våra olika trygghetssystem. Det är alltid lättare för en facklig organisation, och det är aldrig lätt att förhandla uppsägningar. Det är alltid lättare för en facklig organisation att kunna förhandla uppsägningar om det är för livet att du vet att de får skicka ut i arbetslöshet bara någorlunda vägligt tillhåll och komma till. Tyvärr är det precis som det ser ut i att många kommer att mötas av en verklighet som de aldrig heller har varit med om tidigare. Därför att både förstående säger själva att gå från ner till 50% eller 53% av sin totala inkomst går ner och att tjäna så pass lite pengar. Och alla vet att vi skapar våra utgifter utan att vi tjänar.
Så det här blir en jobbig period för oss då. Och kan man säga så att det är en av de största utmaningarna som vi har haft som fackorganisationen och tillstår med det som ska göras. Så lika väl då när det gäller arbetslöshetskassan och liknande så är det självklart på livet som blir jobbigt. Våra varsel på Volvo har inte kommit ut i arbetslösheten under de absolut flesta planen. Det börjar rulla nu härifrån den 25 december. När det gäller Volvo lastvagnars del så börjar det rulla ut från den sista mars och det sista varslet kommer att rulla ut ifrån, om det går i verkställighet, ifrån 13 juni någonting beroende på när vi är med i våren fram. Så det är väl ungefär som ser ut, men även om det är mörkt så måste man våga lyfta blicken och våga tro. Och jag är ganska övertygad om, eller är övertygad om, att vi kommer att se framöver att det här kommer att på ett eller annat sätt att lösa sig, att det kommer att ta en fordonsindustri. Och det tror jag är nödvändigt. Och dessutom då ska vi konstatera det som vi har sett också, att vi har haft lite debatt med regering och riksdag, med regering speciellt, om att kunna göra olika typer av lösningar för att hitta former av utbildning istället för att skicka ut arbetslöshet. Hittills har vi fått nej. Då har vi hållit på sig i oktober förra året. Man har haft under den här diskussionen. Så vi får se om man ändrar sig. Det ser inte så ut just nu, men vi skulle alltså behöva den hjälpen. Då pratas det mycket om då att Volvo som är ett stort och starkt kapitalstarkt företag ska inte ta del av skattepengar. Det är den diskussionen som det är. Varsel i sig själv har, kan man säga, det är en lång varseltid som många säger, 6 månader. Den har sina för- och nackdelar. Varseltiden tycker jag i det totala har mer fördelar än nackdelar, men den har en nackdel, och det är att när det är så långa varseltider så lägger av företag varsel i fall och natt. Inte vad man vet, utan i fall och natt. Och då tittar man på den situationen man sitter idag och så drar man ut en linje och så är det där kommer att vara där, så lägger man varsel. Så förhoppningsvis så ska inte de sista varseln gå i verkställighet, men vi vet inte som det slutar. Oj, vad det. Ja, ska jag fortsätta då, så heter jag som sagt Bertil Hittfeldt och jobbar på Arbetsförmedlingen. Som ni vet så har ju också Arbetsförmedlingen sedan ett år tillbaka omorganiserats. Man har ju lagt ner AMS, man har lagt ner länsarbetsnämnderna och nu är det en myndighet som heter Arbetsförmedlingen. Jag har själv jobbat många år på länsarbetsnämnden i Västra Götalands län med arbetsmarknadsutredningar, prognoser, regional utveckling, tillväxtprogram och sådana saker. Och jag jobbar kvar, sitter ju egentligen kvar i samma lokaler, vi har varit i Göteborg, men jobbar nu i den nationella organisationen. Men det vi gör på länsnivå, det är att vi fortfarande gör länsvisa arbetsmarknadsprognoser, och det är det jag kanske framförallt ska prata om idag. Jag tänkte också att ta roligt också om vi kan ha en dialog. Det är ju inte så många så att vi kan ställa frågor och vi kan lämna synpunkter. Men om jag bara gör en kort bild så är ju, precis det som Olle sa, är ju grundproblematiken att arbetsmarknaden har ju väldigt snabbt försämrats. Vi gör ju som sagt halvårsvisa prognoser och vi trodde ju redan 2007 att vi skulle ha en viss dämpning av den snabba tillväxten. Vi var ju på väg och på mycket bristyrken, inte minst i byggsektorn och annat, var ju besvärligt och det var också svårt att hitta kompetent personal till verkstadsindustrin. Så vi såg en viss dämpning, men vi trodde ju inte ens i våra att det skulle vara i närheten av den situation som det är idag. Den prognos som vi har släppt nu i december, det är egentligen de intervjuer som vi gjorde i november månad. Vi pratade ju med drygt 2000 företag, vi pratade med fackliga organisationer, vi pratade med olika representanter för arbetsmarknad och näringsliv. Och det vi ser framför oss nu, det är ju att efterfrågan på arbetskraft är väldigt liten. Att om vi mäter den i form av antalet lediga platser så är vi ju nere en 30-40% av hur det var för ett år sedan. Då var det alltså i och för sig en exponent hög efterfrågan på arbetskraft för ett år sedan. Så att vi får ju in betydligt färre platser jämfört med tidigare.
Men man kan säga att det är inte helt stopp ändå, men vi har tog fram bara nu idag. Det är antal platser föregående vecka. Och vi fick trots allt in 760 platser förra veckan. Men vi fick in 2000 fler motsvarande vecka förra året. Så det är den jämförelsen man får göra. Men man ska ju inte säga att det är helt stopp med konkurrensen om de lediga jobben. Är ju betydligt högre än tidigare. Vi ser också då att varslarna är på väldigt hög nivå. Arbetslösheten stiger. Det som framförallt drabbas är ju som det är alltid där när det blir lågkonjunktur och besvärligt. Det är som de nya på arbetsmarknaden som drabbas högst, drabbas mest.